så jättemycket glada. Det var kul att få vara här. Oh, Laura och Frida Örn, det är en riktigt bra låt där. Ja, jag gillar den. När hittade ni den? När? Ja. När var det? Kanske... Ja, lite mer än ett halvår sedan. Och det var då i reklamsammanhang för lansering av Saab 9-3 som ni gjorde det? Alltså det var ju en kompis till mig, en gammal klasskamrat som jobbade i en studio där vi spelade in vårt album. Så han frågade så här: hörru Frida, kan inte du testa mig att sjunga den här låten? Jag tror den passar. Ja, det kan jag väl göra. Jag ska försöka få med den i en Saab-reklam. Ja, lycka till så jag, för det är ju faktiskt ganska svårt. Och vad har detta betytt för er karriär? Alltså ni går in, gör melodin i en reklamsnutt, sen blir låten jättestor. Vad har det betytt för er det här? Fantastiskt mycket. Vilken push vi har fått i vår karriär med vårt band. Skryt lite grann för mig. Ja. Vilka listor ni har varit på. Vi har legat etta på Tracks i 3 veckor. Jag vet inte hur det ligger till nu. Vi ligger 2 nu den här veckan. Men 3 veckor har vi legat 1 och på Digg-listan och... vad är det mer för list? iTunes. Svensktoppen är vi med på också. Ni har legat överallt, ja. Men har ni fler låtar i bagaget nu då? Det kan du ge det på. Många. Vi har ju en hel skiva, förstår du, som vi har släppt 25. Och den kommer att säljas här borta vid tältet som ligger utanför museet. Och där kommer ni, när ni är klara här, för ni är inte klara än. Nej. Då ska ni gå dit och så sitter ni och signerar och ja. Så är ni gulliga. Precis. Ja. Nu ska inte jag stå här och köta med dig, utan jag vill höra er om ni kan något annat än Release Me. Det ska jag få höra. Så jag ger er 3 låtar till en liten minikonsert. Varsågoda. Tack. You got it.